Nej, men jag kan sjunga en som jag har gjort själv. Men det är så här. Ja, det är det. Går jag ner till socialen, jag måste vara galen. Socialen, socialen, jag vet det finns andra val, men pengar måste in. Socialen, du är min, säg till om pengar finns. Socialen, du är min. Bråvalla! Det finns ett rum på socialen, det pratar om med de unga barnen. Vissa pratar hela dagen, kolla mina violer. Vissa sitter kvar än, och de pratar på om livet och döden och skrattar. Hembränta, energidricka, kör på det. Till socialens mål. Kom igen, bit mig, suffa. Nej, och jag känner hur det pirrar i magen när jag går till socialen. Jag är så trött på arbetskraven, så jag går till socialen. För där finns det deg i mängder, som du vet. Din hyra, mat och el, betalar vi för all del.